snyggt. Oh! Kilot plus det här ändå. Oh, den är jättefin. Den är jättefin. Oj. Oj. Det här, jag har inte haft något tyngre på än det här. Alltså. Oj, helvete vad stor den här är. På flygspö. Åh, oh, kolla. Vi ska bara låna dig lite grann. Jag ska bara prata lite med dig, okej? Okay? Ganska fint. Väldigt lite för att vara här. Men fantastiskt fint. Den är jättefin. Den är jättefin. Oj. Ja, kolla. Kolla den här. Ja, skicka mig hoven. Lättare om jag hovar själv. Vilken jävla kloss. Åh, fy fan vad fin. Åh, oh, helvete vad fin. Vilken jävla kloss. Åh. Nej, kilot. Skulle jag säga. Absolut kilot. Kolla vad vacker. Vilken jävla borre. Åh, så fin. Ja, hej då. Fy fan vad roligt. Åh, vad kul. Åh, helt sinnessjukt alltså. Det går ju typ inte att få in dem här. Åh, jävlar. Det här är ingen dålig borre. Åh, 100%. Åh, den var inte dålig du. Dagens första kilos, va? Den spottar ut den på en gång. Så jävla bra att de sitter så fint. Vilket as! Vilket jävla as. Åh, vilket as. Så jävla vacker. Vilken jävla borre alltså. Käken på den där. Ja, nu får den gå tillbaka. Det här är ju... Åh. Kilot. 1-1. Fy fan vad kul. Den är inte helt monster. Den är stark bara. Nej. Inga polare med. Ja,
den är ju inte liten. Nej, det är ju så att det var kilot, men... Jävla stark. Ja, nu är det. Oj, vad kan fin. Åh, vad fin. Inte ful den där alltså. Oj. Åh, vilken fin. Sanslös jävla borre. 1 och 1, 1 och 2. Kanske större 1 och 3. Jag sätter i det. Ja. Hej då grabben. Hur känns det där då? Helt fantastiskt. Första kilosborren i år. Fjällborre. Den var jättestark. Nu filma här. Filma, den är jättefin. Det är en jävel. Åh nej. Typiskt. Tack. Jävla jättesvin. Jaha. Jävla jättekul. Ah, kändes som en riktigt fin abborre först. Jag tänkte, nu har jag på film med 1,5 kilos borre. Ja, det kändes så jävla tungt. Jag trodde att det var ett gäng borrar, så här riktigt stora. Ja. De riktigt läskiga jävlar när de gick på oss. Bara, nej. Jävla kul. Ja, vi har ju abborrfjällen här då. Jag vill inte upp med pannan. 45, 1 och 1. 1150 ungefär. Fin borre. Jäkla nice. Skida. Fantastiskt race. Helt obeskrivligt. Oj. Oj. Fan vad rosig. Den var inte jättestor. Men den var så jävla stark. Åh, vad kul. Fjällpippling. Ja, den är nog. Den är inte jätteliten heller då. Jättestor, men det är ingen mini fisk i alla fall.
Nej. Fin. Vilken jävla as alltså. Kul på pimpling. Hej då my guy. Åh oh, helvete vad stor den här är. Det här är fan PB alltså. Det här är ingen dålig. Det här är största jag har på idag. Det här måste vara en jävla eller någonting. Kolla den bara ligger. Nej. Åh fan. Det här har inte haft något tyngre på än det här alltså. Oh, helvete vad stor den här är. Nej, det är stor jävla gädda. Nej. Nej. Vilket as. Bakom dig Gunnar har du ju hål. Kolla, det här är ju as. Jag trodde det var en sån jävla borre. Jag har bara 0,45 tafs här. Vilket ja, as. Chilla. Chilla. Yes. Oh, vilket as! Vilket as! Det här är ju fan en nia eller någonting. Ja, ja. Åh, oh, vilket as! Nu kommer den hoppa. Stick, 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 din jävel. Okej. Okay. Det Det här är ingen dålig gädda. Det är så hög och grov. Vilket jävla as. Säga. Ja, den är jättefin. Oj, oj, vilka fenor. Vilka färger. Inte dåliga de här borrarna alltså. Fjällborren. Oj, oj, rätt nu har den. Släppa dig, vad är tanken? Hej då.